Was war lecker? Nee. Idag så ska jag köra med en What's in the box challenge med en hemlig gäst. Olle! Tvåan. Nu lyfter vi. Ja, verkligen. Det känns så bra. China. The cupcakes. Vad är mina sista kamelbollar? Hej alla! Idag tänkte vi pranka lite folk ute. Så ja, vi kör igång. Hej. Jag visste. Jag spyr med antenna. Perska, perska. Tack om mannen. Puerto Cabello. Jag kan knappt uttala det. Du lägger allt. Jag är kapten Pappens hulle. Vad sjutton kan den där skumsen vara? Idag har jag med mig en YouTube-vän. Det är Skagging här. Och idag så ska vi köra lite... Ja, vi kommer göra två videos. Jag är Björnäs.